Kockduellen presenteras av Knorr och Majsena. Gå över till dem där. Tack, tack. God afton och välkomna. Ni tittar på Kockduellen, det gör ni alldeles rätt i. Det finns inte ett trevligare sätt att se på hur man lär sig att överleva på mat. Och i det här fallet så är det mat som tillagas under de mest extrema förutsättningar. Kockarna har bara 20 minuter på sig, de har inte sett råvarorna i förväg och råvarorna får kosta max 80 kronor. Så enkelt och så svårt är det, och de som ska kasta sig över råvarorna ikväll är kockarna Ulrika Bengtsson och Anders Dahlbom. Ja, Ulrika, ja, du känner ju Anders för förut, ni har vuxit upp ihop. Ja, visst. I Halmstad? I Halmstad, ja. Gick skola tillsammans och sen jobbade vi ihop. Jaha. Så lämnar du landet i början på 90-talet. Yep. Nu driver du eget i New York. Ja, herregud. Ja, härligt. Underbart. Kommer hem hit för att tävla. Ja, en av få tävlingar du är med i. Ja, den enda skulle jag säga. Ja. Ja, du minns ju Ulrika väl. Ja, mycket väl. Ja. Har ni tävlat mot varann förut någon gång? Nej, nah, inte i kök. Inte i kök? Nej. Vad betyder det? Nej, no, kanske någon... Det finns andra... Andra tävlingar, ja, ja. Det finns ju bar. Okej, okay. Ska vi prata om det annat? Ja. Okej. Okay. Då tar vi in en gäst. Ja, det är trevligt. I ditt kök? Ja. Detta, mina damer och herrar, är en partiledare som har varit med, tror jag, nästan sedan tvåkammarsystemet, nämligen Alf Svensson. Ja, det är bara att hälla upp här, Alf. Om det tål en... Hälla och hälla. Här kommer grejerna. Åh, jävlar. Oj, är det slut nu? Nu är det slut. Det var stor. Ja, det, ska vara, det skulle vara tre rödbeter, men det är en jättesnär mammutrödbeter. Här i Stockholm hade de inga små. Det är bra. Det där tar ungefär 40 minuter att koka, tror jag. Mm. Man ska äta en råbeter. Och så har vi äpplen. Ja. Mandelpärer. Ja, det är bara för att du skulle känna riktigt hemma. Ja, det gör jag. Och så har du tagit från fågelbordet här. Ja, du vet inte vad det är kanske. Solrosfrön kanske. Ja, det är helt rätt. Ett sådant har från fågelbordet. Det där vet jag vad det är också. Ja, vad är det då? Det är en binjure. Nej, det är fänkål. Fänkål är det, ja. Och du har även kostat på en fisk. Ja, kattfisk. Bra, vad har du fått ge för det här? 80 spänn. Exakt. Ja, du är väldigt trovärdig så du kan säga det. Äpplena var du alltså. Ja, det var det. Jaha, ja. Okej. Anders får fundera på det här, så tar vi in en gäst i det blå köket. Det är den skånske journalisten och författaren Göran Skytte. Välkommen in. Jaha, varsågod och häll upp lite råvaror så får vi se vad du har satsat på. Ja, så här blev det. Så. Också fisk? Ja. Mm. Vilken sort har du satsat på? Detta är färsk torsk. Detta är jätteräkor. Detta är ris. Och här har vi lite saffran för att kanske göra saffransris. Detta är en purjolök. Detta är vete, alltså, vad ska man säga? Alltså man har det till wraps, alltså som en tortilla. Mm. Och för det här har du fått ge? Jag borde ha gett 80 kronor enligt reglerna, men har gett någon krona med. Det är okej. Okay. Ja. Vi godtar det. Ja, ja, ja. 83, Anders. Mm. 79 var vi för det. Jaså, det börjar pruta. Så bjuder vi som vanligt på en del. Kockarna kan alltid vända sig in i ett storartat kylskåp fullt med mejeriprodukter av olika slag. De kan gå bort i Örtagården, ut i vinlunden och hämta både olivolja och vin och vad de behöver för någonting för att göra det här riktigt bra. Då, Anders, har du fått lite betänketid. Yep. Sen är vi intresserade av att höra vad du tänker göra, inte minst av den där. Det ska vi ska gå och bobbla sen, så då tar vi den till det. Det är kulstötning. Ja. Ja. Eller någonting som elefanter lämnar efter sig 200 kilo om dagen. Men, vi har ett skruv. Det måste vara Umeå, för det har aldrig hänt här. Det är havskatt, eller kattfisk. Så. Ja. Den kommer vi vika och steka i smör bara. Naturligtvis att vi får fram smaken från den. Fänkålen kommer vi dela på mitten och bräsera. Här kommer vi göra en liten
tärna och göra en liten sallad av. Vad menar du med dressera? Bräsera. Bräsera. Steka först på mig. Ska dressera? Plats! Ja, hoppa. Nej. Skalas och kokas mandelpotatisen. En liten toast. Vi kommer skära som toastar upp det lite. Det är två skivor som du vet. Ja, det är rejält. Rostas, strös över rätten och det här ska hyvlas tunt och värmas på lite grann med smör och serveras till som ett litet gott tillbehör. Och sen ska vi till dessert göra lite lime crepes med kesella och lite karamelliserade äppelklyftor och lite sås på det. Aha, du tänker göra lite pannkakssmet helt enkelt. Ja, bra. Lycka till med det säger vi. Ulrika, vad blir det av det här då? Vi tänkte göra en förrätt på de här jätteräkorna. Gör som små spett med kiwi på. Och sen på skalen så ska vi göra en sås, en liten dressing med saffranen som blir lite fyllelse. Och rostad tortillan och, så det blir lite krispigt till. Hopp. Torsken bakar vi i ugnen lite lätt och vi kokar det så. Heter det baka bara för att du gör det i ugnen? Eller? Ja, precis. Okay. Bakar den i ugnen. Och så ska vi göra en liten chutney på mangon. Färsk mangochutney. Jag hoppas att du la märke till att Ulrika sa vi ska göra. Jo då. Alltså, att vi kunde antyda att vi har liksom tänkt ut. Själv så klarar man inte av det här på 20 minuter. Nej, hon kommer att sätta dig i arbete. Alldeles strax. Göran och Alf, är ni beredda? På era plattor. Färdiga. Kör igång! Ja. Är det mycket New York över det här tycker du? Ja, det tycker jag. Jätteräkor och färska frukter och grönsaker. Saffran då? Det är ju New York. Ja, det är jätte New York. Ja. Alltså det här är väldigt bra. Hur kommer det sig att du har valt de här råvarorna? Alltså det är lite grann som Ulrika säger. Jag har varit rätt mycket i New York. Ja. Det är det ena och det andra är att jag ju inte så gärna äter kött ju. Så att det är alltid naturligt att välja fisk om man ska ha någonting annat än grönt ju. Ja, den är ju katten med bra den här. Hur går det här? Det går utmärkt. Ja, det är allt gör ju typ. Titta! Titta, det blev en liten bit där! Jag har inga långa knivar. Fyll det. Det ska vara tunt, vet du. Alltså, kan jag skära med en kniv istället, tror jag. Ja, vi får nog tänka om det här lite. Ja, vänta, just nu känns det lite jobbigt, det här knepet. Ja, sådana kan du göra. Ja, det var det jag tänkte från början. Ja, ja. Då tar du... Jag ber så mycket om ursäkt för att jag la mig i just i det. Då tar det lång tid. Ja, Alf, du lagar inte mycket mat. Alltså, jag misstänker det. Nej, jag äter råkost. Jag äter mycket råkost. Och man blir väldigt hungrig efter att hålla på med det hela dagen. Ja, man tittar på vilken vacker färg. Ja, det är det. Ja, mat har mycket med färg att göra. Här. Ja, så du gillar färgglad mat? Ja. Och rött, som du tycker. Ja. Jag matchar dekoren. Jag vet inte om det här gör det precis. Har du fått ihop några fina? Ja, mycket. Ja, det är en kvart kvar. Det har redan gått 5 minuter. Fänkålen här, du. Den bräserar du nu alltså? Ska vi skala den också? Nej. Då ska vi inte skala, va? Jo. Gör som man säger bara. Ja, just det. Ja, lite uppförsback just nu, men det kommer snart. Lite åt sidan sådär. Konstiga kranar. Ja. När var det ett kök senast? Var det när man hämtade vatten ut på gården? Nej. Gå över till dem där. Okej. Okay. Idag känner vi väldigt eftertraktade överallt. Hej! Hej! Skal och saffran. Ja, kan vi rosta lite i med saffran. Ja. Ska vi ha lite... Så jag tror ju för givet att vi skulle få saffransris. Ja, visst. Men det var det inte tal om en sekunder. Så du är redan besviken, eller? Nej, absolut. Jag är förväntansfull. Ja. Men du pratar nu pratar om det här New York-inspirerade och cross kitchen och annat, men annars vet jag att du är ju väldigt förtjust i att vara i Italien och käka där. Absolut, jag menar det är som jag säger, absolut världens bästa mat i det italienska köket. Tycker du? Man kan ju ge sig
in i vilket hål i väggen som helst i Italien och få den bästa maten man någonsin har ätit. Så det tycker jag är enastående. Du har ju varit på något sån här enorm... Det är 12 minuter kvar med att vi står och kallpratar lite grann medan det där blir varmare. Jo, du har ju käkat någon sån här oerhört omfattande nyårsmeny, vet jag. Alltså, många rätter var det? Ja, det, mellan 20 och 25. Alltså, det är ju så... Svimmar det någonstans på vägen? Nej, men det är ju så att de bär ju in alla de här små sakerna som man ska äta. Så varje rätt kan bestå av ett stycke skinka som de har lagt eller i någon svamp som de har gjort någonting av. Men man får 20-25 stycken sådana. Jag tvekade lite där när jag var inne på min 20:e rätt och kom kocken ut, hon är 80 år. Så ropade hon till på mig på italienska: ät som en kar, sa hon. Så det gjorde du? Det gjorde jag. Så du blir inte förstådd där. Satt jag med det sista vildsvinet. Du penslar med lite olja? Penslar med lite olja så blir de krispiga och goda. Och så in med dem ugn, lite salt. In med dem, purjon, där använder du bara det här, det som inte är blad. Ja, fast man hade kunnat ha bladbiten i här, men det hade så mycket gott. I soppa kan man ju ha den. Ja, delen. Precis. Vi ska ju sila den sen, för man vill inte sätta skal. Nej, just det. Ja, nu har halva tävlingstiden gått. Vi har just vandrat in i det gröna köket och tittar ner på en havskatt, eller kattfisk. Mm. Som, är den färdig redan, eller ska jag med den? Det är alltså Anders Dahlbom med hjälp eventuellt av Alf Svensson. Ja, men det är otroligt stöd. Jo, just det, ser vi. Det finns ingen som har gjort så fina tärningar i det här köket. Här har Alf Svensson återgivit hur slaget vid Lützen såg ut egentligen. Det är inte många som vet det, därför att det var inte så dimmigt. Poltava. Jag ser poltava det här. Jo, mandelpotatis som du gör ordning, du håller på att göra en krepp. Ja, jag kör, briserar allting nu. Okej. Fänkål briserar också. Ja. Och ja, det är så mycket prylar på gång nu. Just det. Ja, jag inser att jag stör. Nej. Vad är det för smet i den här? Det är kesella, lite lime, lite socker så vi får en härlig mysig dessert. Nu ska ner sockerlagen här borta, koka till lite grann. Är det det som kallas för karamellisera? Ja, alltså då, ja. Kan man ju säga. Det tog emot. Ja, men det är det. Ja. Det ska alltså bli lite färg på socker där. Mm. Det blir det så småningom. Och det här, nu blandar du ett par olika metoder, eller vad ska jag säga, för att få det här klart i tid. Du har haft en del omskakande matupplevelser också, Alf. Okej, okay. Jag kör hela. Du har, jag vet att du har blivit bjuden på härsket smör. Hur klarar man av det? Ja, det var i Västerbotten. Ja, se där. Det var roligt. Ja, jag är säker. Och jag skulle säga då, jag skulle svara vad jag tyckte om detta. Lite, eftersom jag inte ljuger kan jag inte säga. Jag kunde inte säga att det var gott. Jag sa att det var en intressant smak. Men jag har fått bäver en gång, vad säger du om det? Ja, det är tveksamt. Ja, det är tveksamt. Nej, då. Tyckte du att det var gott? Ja, det var gott. Smakar som bisonrotta. Han vet vad han pratar om. Japp. Jag är inte säker på att jag vet. Bäver åt jag hos prosten i Ramsele. Jaha. Ja. Hade han tagit den själv? Ja, han har skjutit den själv. Med hjälp av någon tysk, tror jag. Skjutit? Det hörs att jag har tagit 2000 av honom per dag för han fick vara med. Men vi måste koncentrera oss på detta nu. Ja, du såg ju väldigt upptagen ut när jag kom. Och hålla i kniven. Vad har du gjort av det andra äpplet? Ja, det ligger... Ja, det andra... Vi hoppar över dit. Det tog lång tid där borta. Men vad fyllde du där, menar du? Var det den här kisella-blandningen? Ja. Okej. Okay. Ja. Han bygger ett torn utav den efterrätten och här är de här. Hur bär du åt för att... Ja, nu, och vad snygga de är. Ja, vad fina, va? Enormt. Hur gör man för att de inte ska bli sega så här? Man får inte... Oj, man får inte koka dem för länge. Det är tricket. Mm-hmm. Så här stora hittar jag nästan aldrig där jag bor. Jag har läst något trick någon gång för att få så här inte vara sega, att man häller kokande vatten i en burk. Och så lägger man i räkorna och sätter på... lock och så här. Men då blir de ju inte kokta för länge. Nej, just det. Och då blir de inte sega. Nej, precis. Så det kan man göra. Ja. Bra tips. Absolut. Har du? Ja, bra. Och där har du gjort efterrätt. Det där har jag gjort alldeles själv. Dock, och det är Ulrika synröda, men det där som Ulrika... 5 minuter kvar. Det tycker jag är helt enormt. Ja, visst. Men allt yrkeskunnande är ju fantastiskt. Ja. Vad det än är. Köra buss, laga mat och göra program. Jajamän, jag vet. Du har ju, ja just det, du har ju botaniserat i det gröna köket under lång tid. Ja, men det verkar som att det ändå är på väg mera tänkande utav mat som är, ja,
Naturligt vegetariskt, inte sojabiffar och korv på linser. Alltså inte det här, inte det här är det gott? Ja. Inte det här gör bra. Ja. Ja, den är helt enorm. Det är det bästa berömt jag har fått. Ja, och alla är lika förvånade. Ja, vi avbröt dig. Men det gjorde vi så gärna eftersom vi fick beröm. Men det är klart alltså att inte det gamla vegetariska, det var dötrist. Fyra minuter kvar, jag lyssnar fortfarande. Det var dötrist, men att göra mat på liksom saker och ting som inte är kött, alltså det tycker jag nu. Det är modernt och det är snyggt och det är vackert och det smakar ofta fantastiskt gott. Ja, det om det är bra kockar. Mm. Så frågan blir mätt också, men det är ju det annat. Det bästa behöver inte anstränga sig så mycket. Det behöver man inte bli nu för tiden. Man har mycket att ta. Ja, säg inte det. Vad ska jag göra med detta? Blandar vi lite salt och peppar? Ja, blanda. Ja, men lite om shredden där, va? Ja. Salt och peppar. Här har du salt. Vad ska man ta till det här? Ska man tulla på nattvardsvinet, eller? Det är alltid rött. Har du varit med om att det har varit vitt vin i nattvard någon gång? Ja, det vet du så lite om, så det ska du inte. Jag tänkte därför så skulle du berätta. Kan du ha lite peppar? Ja, peppar har jag här borta. Du har en kvarn. Här har du pepparkvarn. Tackar. Det är 3 minuter kvar. Det känns ju jättebra. Jag försöker lägga någon moralisk aspekt på ätandet där borta. Och ja. Gör den utan framgång. Men alltså, du har i alla fall några betänkligheter kring till exempel blodpalt. Hemma hade vi aldrig det. Aldrig åt i blodpalt. Och som jag kom i lumpen så serveras det blodpalt. Och jag visste inte att jag skulle komma undan det. Jag vill ju inte säga att inte jag ätit det hemma någon gång, så jag sa, det var ju helt sant. En jude äter inte blod, sa jag. Det var ju, jag sa inte att jag inte var jude eller att jag var jude. Jag sa bara att en jude äter inte blod. Och sen fick jag alltid en annan kantin med någonting annat. Men jag gick till husmor innan vi slutade där i lumpen och tillstod att jag kanske hade levt på en halvsanning där när jag hade fått min egen kantin varje gång det var blodpull. Men jag gillar inte blodpull. Nej, okej. Okay. Så kallar du för Alf Svensson Stein eller någonting? Ja, ja, det är mindre än 2 minuter kvar och då ska det alltid vara upplagt. Det ska vara lite snyggt också. Det är bröd på gång. Jag ska lite gott vin till oss. Vitt, naturligtvis. Ja. Vitt vin säger du naturligtvis, men inte nödvändigtvis. Jag har upplevt det kommer fler och fler, vad ska man säga, traditionella fiskrätter med som passar med rött vin också. Precis. Att man börjar blanda lite bacon och annat i potatisen. Och har du träffat på det? Inte bacon i potatisen i samband med vin, men rött vin till fisk. Det har du provat. Dricker man ju ofta till exempel i Italien. Det går bra. Men det där med rött och vitt, Ulrika. Nu är det 1 minut kvar. Är det inte så att det var någonting vi lärde oss när vi övergick från brännvin till vin, så att säga? Typ. Jaha. Och att till exempel kan ju ett rött vin också gärna vara lite kylt. Alltså lite svart ju. Och ju sämre ju kallare. Och vitt vin ska ju inte vara... Vitt vin ska ju inte vara kylskåpskallt, utan det ska ju... Just det, men det ska vara svalt. 30 sekunder kvar och... allt är på gång. Om man har något att dricka till maten får man ju hälla upp det också. Annars får man väl... Det finns öppnare där, vet du. Och glas har du där också. Det är snart dags för nedräkning. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Ja, då ska vi se vad det gröna köket och Anders har gjort utav Alfs ingredienser. Samtidigt så kan du smyga igång när han berättar om varmrätten först. Ja, brynt havskatt, lite då av Alf rostad grov brödbitte. Mm. Liten tärnad gurka med lite rostade solrosfrö på, bräserad fänkål och en potatis som är stekt och lite bräserad den också efteråt. Och sen är det en vinägrett då på det är vinägerolja och gräslök, salt och peppar. Och så har jag smörslungat rödbetan, som nu har blivit lite mindre än då vi har ju delat där borta då. Som man äter till det här då. Just det, det är garnityr. Man ska helst inte lägga i det för att färga av sig så. Känns bra? Mycket gott. Jag har aldrig ätit något så gott. Ja. Så det här var inte intressant. Det var goda den här smöret enkelt. vad kallar ni den här varmrätten? Rått brott
fisk. Råt bråtfisk. All right. Då behöver vi inte äta det mätt nu kanske, utan vi går över till efterrätten. Då har vi en liten kräp fylld med kesella och lime och socker. Karamelliserade äppelklyftor. Och lite citronmelis runt omkring. Ja, och den får vi smaka på också. Mm. Testa den här rullen först där, för att äpplena är ju det man äter efteråt. Okej, så man börjar med rullen. Ja, just det, det är den krämiga grejen. Ja. Den har ett väldigt bra namn, den här. Och god var den också. Och vad heter den? Pomdalf. Pomdalf. Ja, pomdalf alltså, och råt bråtfisk. Möter det blå kökets rätter då, som var vill du börja, varmrätten? Tosken där, som vi kallar cod tirador. Cod är torsk på amerikanska. Ja. Ulrika Sanknytt i New York, tirador i spanska för skytt. Ja. Och hur smakar det? Och hur är den gjord? Den är, vi tillagade ju den. Bara lite salt och socker på, och så bakar den i ugnen med den jättegoda purjolöken. Mm. Lade jag lite vid sidan om så det blir lite krispigt också. Kokte riset, sen har vi, gjorde vi en sås på skalen från räkorna. Så det är en liten skaljus. Ja, och saffran. Och då går vi till den andra rätten. Giant shrimps, fortfarande i USA. Okej. Giant shrimps on skewers. Skewers. De här spetten. Okej. Okay. I skyttenstek. I skyttenstek. Och hur är det tillagat? Vi stekte dem lite och slog på fonden och bakade dem sen i ugnen på spett. Och sen ligger de på en bädd med färsk mangosalsa som jag gjorde här med lime och honung. Lite sött slut. Ja, men det är sant. Och så rostade vi ju de tortillabröden. Det här är väl en höjdare med det här under, med mangon under. Okej. Dags för juryn att torka sig kring munnen och samla ihop sig till omröstning. Om ni tycker att det blå köket har lyckats bäst med sin cod tirador och sin giant shrimps on skewer à la skytte, så är det den blå sidan. Om ni däremot tycker bättre om råt bråtfisk och pomdalf, då är det en grön symbol ni visar fram, och ni visar upp det nu. Och det är fruktansvärt jämnt. Det är så jämnt, men det visar sig att det gröna köket vinner med 64 röster mot 61. Grattis allt! Och lägg märke till, Alf, att där har du en kniv just att filera fisk. Speciellt. Men man går inte lottlös, och det gör ju inte du heller. Och vill ni laga till de här läckra rätterna, då går ni ut på text-tv sidan 642. Där hittar ni det, eller TV4s hemsida. Och som vanligt så hittar ni oss här i Kockduellen igen nästa gång. Tack ska ni ha så länge. Tack för själv. Kockduellen presenterades av Knorr och Majsen.